Visst vet du om att du kan skapa en alert från PubMed utifrån din sökning och få mail när det kommer nya artiklar inom ditt ämne genom att du sparar sökningen i ditt NCBI-konto. Då får man ett mail som kan se ut så här från My NCBI: What's new for? Och så ämnet in PubMed. Där jag ser också min sökfråga och jag kan välja att unsubscribe, alltså sluta prenumerera på e-mail updates. Och sen här nere ser man då hur många nya studier har kommit inom det här ämnet sen sist. 4 artiklar och så ser jag då titel. Kan avgöra om jag vill gå in och läsa vidare. Jag kan också välja att prenumerera och få hela abstractet i mejlet. Och så här går det tillväga om du vill spara en sökning och kanske också få alerts. Du kan ju antingen göra en bred sökning och då få mejl när det kommer nya studier inom din disciplin, eller en smal, mer specifik sökfråga och bevaka det ämnet. Och då när du har fått till en sökfråga som du är nöjd med, då kan du klicka på Create Alert. Och sen loggar du in i ditt NCBI med din användare i NCBI. Och man kan döpa om sin sökning till någonting. Och sen så får man då välja om man vill ha e-mail updates eller inte. Och det går ju att ändra i efterhand. Och väljer jag yes please så får jag e-mail updates till den här adressen och så kan jag välja hur ofta jag vill ha det, vilken dag och om jag vill få med hela abstractet om det finns något och hur många den ska skicka varje gång och om den ska skicka även om det inte är några nya resultat. Och så sparar jag. Och då ser jag här, your search was saved. Jag ser också här uppe till höger att mitt användarnamn står. Jag ser också att själva presentationen av sökresultatet i PubMed ser lite annorlunda ut. Till exempel så blir mina sökord highlightade där de återfinns i artikelreferenserna. Jag har också några favoritfilter som syns på höger sida. Mitt konto då, MyNCBI, om jag klickar där så kommer jag här där jag kan hantera mitt konto. Här har vi själva sökrutan, jag har My Bibliography. Här, om jag är inloggad så sparas min sökhistorik, vad jag har gjort för sökningar i PubMed de senaste 6 månaderna. Och här nere har vi lite annat, bland annat de här favoritfilterna som man kan välja. Sen så har vi collections, vilket är mappar där jag kan spara enskilda referenser. Till exempel i den här har jag 3 artiklar, 3 systematiska översikter och metaanalyser som jag har sparat. Men sen har vi den här rutan då, saved searches. Och här finns det då flera sökningar som jag har sparat, bland annat grönstarrsökningen. Om jag vill ändra själva prenumerationen eller sökningen så finns det ett kugghjul här där jag kan justera eller stänga av själva prenumerationen. Så det är både ett sätt att spara sökningar, alltså man gör en lite krångligare söksträng så här. Och man kan alltså prenumerera. Jag kan också spara sökningen utan att prenumerera och då när jag går hit så kan jag se att det är
31 nya artiklar om det här ämnet sedan jag senast sökte. Om du då inte har ett konto men blev sugen på att skaffa det nu, så kan du gå in på samma sida och istället för att då logga in så väljer du Register for an NCBI account. Och då kommer du till ett formulär som du ska fylla i med ett användarnamn som du vill ha och lösenord, den e-postadress du vill få meddelanden skickad till då. Om du vill kan du ange en lösenordsfråga. Och sen ska du visa då att du inte är en maskin och fylla i de här bokstäverna och siffrorna. Och när du har gjort det så får du bekräftelse, ett mejl till e-posten. Och det mejlet ska du bekräfta genom att klicka på en länk som följer med mejlet. Och här är ett exempel på hur ett mejl kan se ut från NCBI. Och då alltså för att aktivera sitt NCBI-konto så klickar man i länken i mejlet. Och då kommer man till MyNCBI-sidan och får reda på att det är bekräftat och kontot aktivt. När du är inloggad och gör en sökning så är det också ganska enkelt att öppna en artikel och skicka dem till Collections och spara dem där som ett första steg innan man skickar den till EndNote. Eller lägga dem direkt så här då i en särskild mapp som man sedan återfinner i MyNCBI.